Tjena! Hej! Helvete! Vem är det som kommer? Ja, provar. Mr. Bassman! Yeah! Goddamn! Nu har vi köpt öl i massor! Och ost! Öl och ost! Öl och ost! Beer and cheese! Det är det bästa! Okej, en liten rundtur. Här är Magnus i studion. Själva kontrollenheten. Det är den här vi styr alla gitarrer med. Och där. G-moll. Nu kommer vi in i själva härligheten. Det dämpade rummet. Sångmick. Världens minsta. Men världens hårdaste hörlurar. Engel. Ett mycket mörkt ljud. Hartke. Kom igen. Kommer vi ut till ett gäng idioter. Kära vänner. Good shit. Bra skit. Som man brukar säga. Ja. Bra skit kan man också säga. Utan att steka på den här innan. Det blir ju... Det tar 20 minuter. Det tar 20 minuter att göra de jävla potatisknölarna! Såna grejer. Jag håller på att spela in en skiva här. Alltså. Det är en basen spelning. Där. Den här är den. You know you will die! As long as grow and develop, piercing your skin and spreading the wings of destruction. Stefan. Alltså bara för att jag vill. Men jag provar. Det är också att jag skulle få luft. Kör på. Ja. Men vi har bara kör på allt. Kör innan jag dödar dig. Vi har bara på allt innan först. You know you will die. As long as grow and develop, piercing your skin. Sweet! Mätta! Squat! Squat! Squatching the land! Why? And buried alive! Ah! Fitta! Scratching alive! Hörru du, ja. Hur känns det här nu? Just nu håller de på att ta bort all din sång på låten Carnage. Jag vet vad det är i den där, det är piss. För att jag får inte ens komma ut ur det här båset. Ja, nej, men... Det
sätt. Han är en på tri på tu. Tu. Yeah, I don't have my compass with me. I'm so sorry. See, three seven away. Like, I don't want to take my seven part. My way two from these pants because you're a grown up.